Idag så är det den 22 december år 2011. Det innebär att det är en väldig massa ettor och tvåor och ett par nollor. Och det är också, vi är inne på liksom de sista dagarna när man kan säga att det är 10 år sedan det var år 2001. Och jag tror att år 2001, en väldigt lång tid framöver, kommer vara tvungna att förhålla oss till vad som hände där. Och vad som hände med oss och vår syn på andra människor. Vårt sätt att handskas med världen. Dels var det ju, dels var det 11 september och detta krig mot terrorismen. Vad fan har det gjort med oss? Alltså bara igår så var det en rättegång här i Göteborg, en sån här terroristrättegång. Så jag vet inte fan. Och de här bilderna av, de här tv-bilderna, när de hoppade från tornen. Och 2001 så var det också Göteborgskravallerna här. Och jag kommer ju från Göteborg och uppvuxen i Göteborg. Och jag tror att det var något som, alltså, inte förstördes. Jag litar på samhället och på staten. Men det var något som det skrapades på jävligt mycket. När de här skotten avlossades på Vasaplatsen. Jag var bara barnet då. Jag var oerhört upprörd. Men jag fattar ju ingenting egentligen. Man gör inte det. När man är så liten. Man har inte ett... Man har inget språk. Att formulera sig med. Man har inte erfarenhet nog att kunna definiera ett mjukt frasande av nakna händer, över naken hud, under nakna lakan. Natten dör och morgonen tappar andan. När jag trampar gatornas kullerstenar som har legat på samma plats i minst 200 år. Och visst minns jag rasande tvillingtorn, rasande folkmassor. Jag var väl inte större än ett barn. Med tuperat hår, allt för stora byxor, allt för många sjalar. Megafonrösten fylld av en tro på att världen löser upp sina egna gränser om vi håller varandra i handen. Och jag vill fortfarande kunna skrika. Lika självklart som en 14-åring. Ge mig lite love, peace och förståing. För visst minns jag min allra första älskares terrorist stämplade efternamn. En blåögt, svartögt, Casanova. Att definiera. Blodet som en evig påminnelse när jag ritar pyramider och någon skriker att Afrika har alla pengarna, fast på franska, för det låter roligare. L'Afrique, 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 och titta på mig som att jag skulle förstå. Men maktstrukturer är det enda jag kunnat hitta mig själv i. För visst minns jag stockholmare stela ansiktsuttrycken varm juli morgon på väg till jobbet. Londons blodomlopp rasande inifrån, och att det är vårat fel. Är det enda jag kan hålla fast vid. Mitt 15-åriga jag kysser flyktingbarn och mellanting och pyramider. Är pyramider, även om spetsen riktas nedåt, att definiera brott och
straff. Till Edith Piaf och Piff Paff Puff, samma gamla bluff till slut. För ska vi brinna, ska vi brinnas ut i undantagstillstånd. Jag ser ju knappast någon kvinnlig James Bond i spegeln. Nej. Bara ett mjukt frasande. Kullerstenarna på samma plats i 200 år. Min lilla hemstads blodomlopp som en evig påminnelse om att vi varken är ensamma eller först. Att vara lyckligt ovetande och bli olyckligt vetande när kropparna brister. Pojkflickorna blev medvetna feminister med blodet som en evig påminnelse om att bara förlorarna kan definieras.